Men en väldigt lång boll, den är fin är den och vi har 1-0! Vi har 1-0 Värnamo! Men ganska låg hörna mot första stolpen, det får det 2-0! Det är 2-0 Värnamo! Istället för att bara slå de här långa bollarna farligt när det kommer 3-0! Brillanten i Sousa är där och det är ett mycket vackert spel. En hög boll. Går långt bak i Rexeppi och där kommer reduceringen! Jag ser inte vem som slår in returen. Ingen signal från andra domarna. Kommer ett öppet läge. Serverar man Bekirovic och det är mål. Söker snett inåt bakåt. Där har vi en hattrick målskytt. Vi har Brillanten i Sousa gånger 3.